Hej Martina och Hans här. Idag är vi tillbaka med en ny astrologivideo där vi ska prata om hur vi kan se trauma, blockeringar och begränsningar i våran astrologiska födelsekarta. Vi kommer att titta på sex olika delar som är väldigt starka och framträdande just när det gäller att se blockeringar, men också olika typer av begränsningar i födelsekartan. Så är du intresserad av att se hur vi kan använda kartan för att verkligen förstå oss själva och läka, så är den här videon någonting för dig, så häng kvar. Så i den här videon ska vi titta på hur man kan se eventuella blockeringar i sin födelsekarta. Och för dig som är helt ny inom astrologi eller som inte har koll på din astrologiska födelsekarta så har vi en tidigare video där vi visar hur man kan ta fram födelsekartan på astro.com. Du kan ta fram den helt gratis och vi instruerar och guider också i videon hur du gör för att ta fram den här och lite vilka val du kan göra och så vidare. Så känner du att du inte har så bra koll men vill börja ta fram och utforska din födelsekarta så kan du titta på den och vi kommer lägga in en länk under i informationsfältet till den. Det är så att vår astrologiska födelsekarta är ju ett fantastiskt verktyg som vi kan använda för så många olika delar. Vi har jobbat med astrologi nu i flera år och vi blir ständigt förvånade över hur mycket fascinerande och spännande det finns att verkligen upptäcka i en födelsekarta. För det finns så många olika nyanser, det finns så många olika lager, det finns så mycket att säga om en enda planet, en enda aspekt, en placering och så vidare, så det tar egentligen aldrig slut. I den här kartan, eller i den här videon snarare, så ska vi titta lite grann på just hur vi kan faktiskt se blockeringar. Därför att när vi vet hur vi kan använda vår födelsekarta för att faktiskt se olika typer av blockeringar så får vi en fantastisk möjlighet att faktiskt börja läka och transformera det här i oss själva på ett väldigt konkret och djupgående sätt. Så blockeringar i födelsekartan, vad menar vi då med blockeringar? Jo, i det här fallet så menar vi att det finns någon form av blockerad energi. Det kan också vara att det finns någon form av rädsla, begränsning eller någon del i kartan som vi behöver titta väldigt, väldigt djupgående på. Ofta är det saker från kanske barndom eller även tidigare livstider som finns med och som syns väldigt tydligt genom de här placeringarna som vi ska titta på i kartan. Och vi kommer titta och ta upp sex olika delar idag, men det finns såklart så mycket mer att titta på. Det finns oändligt många delar att titta på, men vi har valt ut sex olika delar som vi har sett som verkligen visar väldigt tydligt var vi i princip alltid har någon typ av blockering eller där det också kan finnas trauma eller tuffa upplevelser som vi behöver jobba med för att verkligen utvecklas och uppnå vår högsta potential. Så vi kör igång med den första delen och den första delen av kartan som är extremt viktigt att titta på när det gäller det här ämnet, det är asteroiden Chiron. Det är så att Chiron kallas också för the wounded healer på engelska och det representerar en del av oss där det finns någon form av djupgående rädsla eller blockering. Ofta så är det här någonting som sträcker sig ända till tidigare liv. Och många gånger har vi sett när vi tittar just på Chiron att det också finns ganska så tydliga händelser eller tydliga event, tydliga indikationer från barndomen som också förstärker det här. Så många gånger kan man se att man kanske har fått hålla igen den här energin mycket i barndomen eller det finns någonting som man upplever rädsla eller begränsning kring. Så det är första att titta på. Det är också så att när vi läker just våran energi kopplat med Chiron så får vi också tillgång till väldigt mycket av just våran egen healingförmåga, våra andliga förmågor. Så de aktiveras väldigt mycket när vi jobbar på ett djupgående sätt just med Chiron i kartan nu. Vi kommer också, när vi har gått igenom de här sex olika delarna, så kommer vi också ta fram en exempelkarta där vi tittar på de här sex delarna, hur det kan se ut i kartan för att förtydliga lite mer vad det här kan innebära helt enkelt.
Yes, och också ett exempel man kan ta, det är Chiron kopplat med något speciellt exempel med tvillingarna. Så att med tvillingarna blir det en person som har Chiron i tvillingarna, så kan det vara det här att det är mycket tankar, det kan vara överväldigande med tankar, att hur ska jag hantera de här tankarna? Och genom att läka den här wounded healer så blir det ett väldigt bra sätt att förhålla sig till det här, att man läker sina tankemönster och sånt. Så väldigt mycket kopplat till tecknen, men också väldigt mycket till husen. Absolut, och just tvillingarna kan också vara väldigt mycket det här med rädslobaserade tankar. Vi kanske har väldigt mycket rädslor, rädslobaserade tankar. Vi kanske är rädda för saker kopplat med oss själva eller med livet i allmänhet. Också självkritik. Så det finns någonting kopplat med våra tankar eller hur vi ser på oss själva, hur vi ser på livet, som är kopplat med rädsla på något sätt. Eller det finns någon typ av begränsning som gör att vi kanske håller tillbaka oss själva. Vi kanske inte uttrycker oss själva. I och med att tvillingarna också är tecknet för kommunikation, så kan det också vara en rädsla faktiskt för att uttrycka sig eller att verkligen kommunicera sin samling och så vidare. Ja, precis. Mm. Och sen beroende var man hamnar, om man hamnar i oxen, så kan det vara något helt annorlunda. Då kan det vara, det kanske kan finnas en tröghet om man inte får saker att hända, och när man då börjar läka det här i oxen, det kan gälla självvärde, pengar och sånt. Och när man börjar läka här, så plötsligt får man fart på ekonomin och självvärdet. Ofta är det här också någonting som kommer lite med åldern, så det blir ofta väldigt, väldigt bra. Vi går vidare till Saturnus. Innan jag går in lite på Saturnus ska jag berätta att för mig, jag har hållit på med healing i 25 år. Och när jag kom in på astrologi så började jag vara lite så här: wow, nej, kanske inte. För att jag hade sett, när jag var ung, hade jag sett sådana här olika horoskop i tidningar. Bara stod lite kort om något tecken. Det tror jag inte på. Men när jag förstod den här kombinationen, hur fantastiskt det är att lägga till astrologi till vanlig healing. Och Martina berättade lite för mig, men Hans, titta här på Chiron och titta på hur det ser ut med dina husetecken, så såg att allting stämde. Och jag tänkte att det är ett fantastiskt redskap att faktiskt få upp saker som är ganska konkreta, för det ligger ju faktiskt i kartan. Vanlig healing för min del handlar jättemycket om intuition och hitta mönster och sånt i barndom, tidigare liv. Då är man väldigt, väldigt, inte begränsad, men man får lita väldigt mycket på intuitionen och hur man guidas in i det här för sig själv eller andra för personer. Men i det här kan du få en liten extra kickstart och komma in i de här djupa möjligheterna till transformering. Så jag tycker att det är ett redskap som vi vill locka in många att kombinera just det här med healing med astrologi. Så en astrologi men inte healing, tittar på det andra och tvärtom. Mm. För att de kompletterar varandra så jättebra. Och vi ser personer också i omgivningen också på YouTube som kombinerar. Alltså det blir ett djup utan like. Vi tycker att det blir mer kraftfullt. Men vi går in på Saturnus då. Saturnus har ju varit genom traditionellt sett i historien var den här planeten för begränsning. Och hade man en dålig placering för Saturnus var det liksom bara jordens undergång. Vi ser det inte på det sättet. Vi ser Saturnus som en planet som kan ha mycket begränsning till att börja med. Men när man tar energin kopplat med Saturnus och omvandlar det, så blir det egentligen en kraftfull omvandlingsprocess där man verkligen kan ta sig framåt och åstadkomma saker. Så att känner du till exempel att du har ett hus och tecken där du har Saturnus, eller det känns väldigt tungt till att börja med, genom livets gång så kan man omvandla det här, när man får förståelse av att livet är egentligen, handlar väldigt mycket om att göra upp med sina begränsningar och omvandla dem till någonting positivt. Så för min del, när jag förstod det här också och hur Saturnus return kommer tillbaks ett par gånger i livet om man har lite längre liv. Och då kommer 28, 29 och sen med 58, 59, när det gör det, så kan man faktiskt se, i mitt fall såg jag också att det var stora omvandlingsprocesser. Och hade jag förstått då när jag var 28, 29 det här på ett bättre sätt. Men här ligger Saturnus och det här är begränsningar som kan omvandlas till kraft och möjligheter. Så hade det här varit lite lättare för mig att förstå och hantera. Vi tar bara ett lite kort exempel. Saturnus i väduren.
har man det så kan det vara så att det känns som jag vill in med min väderskraft, göra saker spontant. Men det kan vara som en vägg med energi som gör att nej, men jag kan inte få ut den här kraften. Jag är begränsad, jag känner att jag får inte ut min eld. Antingen att jag är eldig men det inte händer något med den här elden. Tvärtom att jag begränsar min eld i mig själv, att jag inte får ut någonting överhuvudtaget. Och på ett sätt kanske kan vara ganska inåtvänd och tystlåten. Och att då omvandla det här på något sätt, jag får ut den här energin. Men Saturnus kan vara väldigt, väldigt bra. Gå in i sitt inre ledarskap och skapa saker där man inte är beroende av begränsningar från omgivningen som avgör vad man ska göra med sitt liv. Mm. Absolut. Och vi har sett att just där vi har Saturnus har vi i princip nästan alltid någon typ av svårighet. Som sagt, första delen av livet, det kan ju vara första halvan av livet. Så Saturnus är också en planet som utvecklas väldigt mycket under tidens gång. Precis som Hans var inne på, vi har Saturn Return, vilket innebär att planeten kommer tillbaka till samma ställe som den ursprungliga placeringen i kartan. Och så att jobba väldigt, väldigt långsiktigt med Saturnus, att verkligen inse att det är någonting som tar tid att bemästra, men när jag väl bemästrar det här så kan jag bli otroligt bra på just den här delen. Ni vet, när vi verkligen jobbar med någonting länge, länge och noggrant, det gör att vi blir mästare på den energin. Så har vi, precis som han, så har vi Saturnus i väduren, så kanske vi kan gå från att vara väldigt osäkra till att bli en väldigt stark och kraftfull ledare, därför att vi verkligen jobbar mycket med att hela tiden bygga upp det här under livets gång. Yes, och jag kan bara berätta, alltså, vi ska gå in på Pluto nu, men jag kan berätta bara lite, jag ska inte berätta om min karta, men bara Karen har ett väldigt djupt hus som behöver djup transformation för att kunna bli mitt sanna jag. Det stämmer 100% att verkligen möta allt det här obehaget jag har burit inom mig. Och Saturnus är ett relationshus, och jag har kämpat så mycket med relationen, delvis till mig själv men också relationer till andra och nära relationer. Och nu med Martina kan jag verkligen göra upp med den här energin med Saturnus, så blir kraftfull att ta mig steg framåt i relationer på ett påtagligt sätt som gör att jag är i balans, också balans i relationen, kärlekspartner, men också i livet för övrigt. Och då går vi vidare till Pluto. Det är samma sak här. Det ligger också ett hus och ett tecken som har att göra med, mycket med det här med att jobba med självvärdet. Och innan man inser att självvärde och ekonomi ofta är kopplade, inte alltid, men i mitt fall var det det. Om inte jag bygger upp det här starka självvärdet kommer jag inte få ekonomin jag vill ha heller. Så det handlar om transformation. Så Pluto är, det kan vara som en vägg av obehag. Och jag känner så mycket motstånd att göra det här. Och Pluto kräver, det är inte så att livet kräver, men Pluto på något sätt kräver transformation. Så ser vi placeringar här som personer har, där de har Pluto, då vet vi att den här personen behöver gå igenom en transformationsprocess. Få balans med det här huset och tecknet det ligger i. Många gånger, vi har lite folk i vår närhet som har en starka placering av Pluto. Till exempel någon som har det i första huset. Och när det ligger då i första huset så är det påtagligt att den här personen behöver göra en stark transformeringsprocess. Men det har inte den här personen gjort, och det gör då att allting som behöver transformeras och skapa den här kraften inte kommer fram, och man blir väldigt låst i sin energi. Om vi tar ett exempel, Pluto i vågen. Har vi Pluto i vågen? Egentligen i vågen ett tecken där man håller balans mellan sig själv och andra personer. Man ser möjligheter hur saker ska kunna utvecklas mellan sig själv och andra personer. Är det en obalans kan det vara så att vågen säger att jag satsar allt på andra människor. Jag ger mig själv ingenting, utan jag kan inte hantera mig själv, utan jag ger bort mig själv för att känna att det kanske då på något sätt kan vara balans i detta tecken. Pluto säger då att ämen, du behöver transformera saker i dig själv. Du behöver hitta att du faktiskt har ett värde i dig själv. Och genom att göra det så kommer du ha en bättre balans i hela vågen mellan dig själv och andra personer. Och sen kan man ta också Pluto i jungfru. Ofta har man Pluto i jungfru, har man ofta utmaningar med hälsa. Det kan också vara mer rutiner. Det kan också vara hur man förhåller sig
till andra människor rent praktiskt. Och är det så att man har en utmaning här med hälsan, att känna att jag mår dåligt hälsomässigt på något plan. Om man inte gör den här transformeringsprocessen i sig själv, så kan det ju vara att de hälsomässiga problemen består. Och man kanske sitter fast lite i det här att rutiner, man kontrollerar livet och på det sättet kan bli sjuk. Och då gör man upp med det här jungfrun och kanske säger, nej men jag kommer ha rutiner men kommer inte kontrollera livet. Jag har problem med hälsan men jag gräver djupt i dessa hus och tecken det här ligger i då. Och när jag gör den här transformationsprocessen så kommer jag mer förstå mig själv. Och när man gör det kommer känslor upp till ytan och man läker faktiskt både fysiska men också känslomässiga problem. Precis. Så då har vi betat av 3 av 6, och de 3 första sakerna vi tittade på var ju 3 planeter, eller en asteroid och 2 planeter. Så det var Chiron, Saturnus och Pluto som är de planeterna som mest förknippas just med transformation, healing, också trauma och blockeringar. Så titta gärna på dem om ni har möjlighet att se om det är någonting som ni kan känna er begränsade i kopplat med just tecken och hus och så vidare. De andra 3 delarna vi ska titta på nu, det första vi ska titta på är det 8:e huset. Det finns framförallt 2 hus i kartan som är mest relevant när det gäller att titta på djupa utmaningar, blockeringar och trauma och så vidare. Men det är som sagt jätteviktigt att vara medveten om att vi kan ha blockeringar och trauman i alla hus, med alla tecken, med alla planeter, beroende på hur såklart helheten ser ut och också beroende på vilka planeter som ligger var och så vidare. Men det här är själva grunden som vi kan använda och titta på för att komma åt djupare delar av oss själva. Så det 8:e huset, och varför är då det 8:e huset förknippat med blockeringar och trauma? Jo, det är ju så att det 8:e huset är just huset för healing, transformation, kriser, att verkligen gå på djupet. Så har vi någon planet i 8:e huset så kommer det i princip alltid innebära att vi behöver göra just en djup transformationsprocess som rör den planeten och den energin. Så om du exempelvis har Merkurius i 8:e huset, planeten för tankar, kommunikation, hur du ser på saker, hur du förhåller dig till saker, så kommer det med stor sannolikhet vara så att du kommer behöva göra en inre transformationsprocess just kopplat med det här, hur du uttrycker dig, hur du ser på saker. Så de planeterna som är i 8:e huset kräver i princip att vi också går in och verkligen jobbar för att öka vår förståelse, för att läka gamla saker. Är det så att vi inte har någon planet i det 8:e huset så kan vi ändå titta på tecknet som ligger där, för vi kommer alltid ha ett tecken som täcker det 8:e huset. Så om exempelvis det 8:e huset ligger i kräftan, säger vi. Så kräftan är ju ett vattentecken, just mycket kopplat till känslor, den här omhändertagande energin, men också, det kan också vara kopplat till familj, barndom och trygghet. Så då kan det vara så att vi behöver göra någon form av transformation just kopplat till våra känslor, familj och trygghet, att kanske bygga upp vår trygghet på ett väldigt djupt sätt och så vidare. Och så har vi det 12:e huset, och det 12:e huset, det är så att det 12:e huset är det sista huset i födelsekartan, och vi brukar säga att allting som ligger i det 12:e huset, både planeter framförallt men också egenskaper kopplat med tecknet som är där, har en tendens att vara undertryckta eller nedtryckta eller ligga i det undermedvetna. Så många gånger när vi har planeter i det 12:e huset så innebär det att vi kanske har fått dämpa den här energin lite grann i barndomen. Vi har fått begränsa energin och de här egenskaperna, och det gör att den här energin finns inom oss, men det kan ligga undermedvetet och det kan vara just nedtryckt på det sättet. Vi ska också titta på ett exempel här sen på kartan hur det kan se ut, men överlag planeter som ligger i 12:e huset, det finns ofta en form av obalans, och vi behöver ofta jobba ganska mycket för att få fram energin i 12:e huset. Vi behöver verkligen jobba aktivt för att få fram den energin kring planeter som ligger i det 12:e huset. Och sen den sista och 6:e delen vi ska titta på, det är
en aspekt i form av en square, eller kvadrat som det heter på svenska, men vi säger square här. Så det är ju så att alla de här aspekterna som vi har i kartan, det vill säga de här linjerna som ni ser i mitten av kartan, det finns röda och blåa linjer och det här kallas för aspekter. Vi har harmoniska aspekter, vilket är de blåa, och sen har vi röda aspekter, eller ja, utmanande aspekter som ni kan se som de röda linjerna. Och vi kommer inte gå in så mycket på vad allt är just nu. Vi har tidigare videos om det. Men det vi kan säga är att när vi har en square så innebär det att vi har två planeter som ligger 90 grader ifrån varandra. Det vill säga tre tecken ifrån varandra. Tre tecken och tre hus. Och en square innebär alltid att det finns någon form av blockering energimässigt eller att energin inte riktigt flödar optimalt. Så när vi har en square mellan två planeter eller mellan exempelvis kanske ascendent och en planet så behöver vi också jobba väldigt aktivt för att få flöde och för att få balans med den här energin. Så det finns ofta en constriction som heter på engelska. Det finns en form av spändhet eller en form av inre konflikt som vi behöver titta på för att få flöde och verkligen få ut den här energin men också skapa flöde i oss själva. Ja, då ska vi ta fram en exempelkarta. Om inte du har något med där, så kan vi ta det i kartan. Vi kan ta det i kartan. Vi kan ta fram exempelkartan. Då tar vi fram en exempelkarta här. Yes. Och då tittar vi på den här kartan och då ska vi titta på Plutos placering. Vi var inne på det lite tidigare med de här planeterna. Så vi tittar på Plutos placering här och här ser vi att det ligger i det sjätte huset. Och ligger i Vattumannens tecken. Och du kan också titta vad du har din Pluto och lära dig på det sättet. Men vad det handlar mycket om här, Vattumannen är ett tecken som vill ha explosion, det ska hända saker, man går utanför boxen, skapar saker för sig själv men för det kollektiva. Och när det ligger i det sjätte huset så handlar det jättemycket om det här med hälsa vi var inne på tidigare också med jungfrun. Så att det handlar väldigt mycket om hälsa, det kan handla om rutiner men också hur man rent praktiskt kan utföra saker tillsammans eller för andra personer. Och då när man har Pluto här så kommer det vara någonting ofta att göra med att jag behöver göra något, jag behöver gå utanför komfortzonen, jag behöver skapa någonting där jag gör någonting i mig själv som kanske bidrar till andra människor. Gör jag inte det så blir det på något sätt, man kan säga, men hur kan det påverka hälsan? Jo, men det beror ju ofta på om jag inte är det jag ska, då kommer det påverka min hälsa. Så att genom att göra det som du känner längst inne, du brinner för rätt, och gå igenom rädslor och begränsningar som man uppfattar med här. Då kommer Pluto kunna göra den här transformeringen av energin. Och på det sättet få en bättre både fysisk hälsa men också känslomässig hälsa. Och ska man vara helt krass så tittar man också på huset och tecknet tvärs emot som är lejonet. Där har vi Mars som ligger och lurar. Och det gör också att Mars kommer ligga i vad man kallar opposition med Pluto. Och den laddningen då kommer göra att det kommer vara lite eldigt och lite knepigt att komma åt det här. Och då behöver man förstå att jag behöver verkligen tillåta alla typer av känslor och allt komma upp till ytan. Och gå in i den här transformationsprocessen så man inte blir störd av att man aldrig kommer till skott. För det är så mycket annat som händer med eld runt omkring en. Så verkligen, verkligen djup transformation och verkligen gå, våga ändra på saker inom sig själv för att kunna bidra till det kollektiva. Exakt. Och jag ska bara säga en sak där. Och det vi har sett just personer som har Pluto i det sjätte huset, i och med att det är som sagt kopplat med hälsa, så innebär det också nästan alltid att vi kanske genomgår just någon form av transformation kopplat med hälsa under livets gång. Så det kanske är att vi upplever olika sjukdomstillstånd eller olika former av problem med hälsan som vi inte kanske riktigt kan förklara. Och det är just för att vi verkligen ska gå ner och verkligen titta på det här, vad det kan vara, och se över vår hälsa och våra rutiner. Så är det. Yes, vi går vidare till Saturnus. Och Saturnus ligger här
i det sjunde huset i fiskarnas tecken. Och vad man kan säga om det är Saturnus och fiskarna har på ett sätt ganska olika energi. Så Saturnus är mycket det här begränsningar. Och fiskarna handlar väldigt mycket om det intuitiva, känsliga, kan även vara flyktigt. Så när de här två kommer ihop så kan det vara så här att det är väldigt, väldigt svårt att vara i sin egen kropp. Att man är flyktig och man inte riktigt får kontakt med sitt inre. Så för den här personen skulle jag ge rådet av att verkligen, verkligen se över vad jag behöver gräva i mig själv. Och vad jag behöver göra för att våga stanna kvar. Det är många personer som är så pass flyktiga att de aldrig vågar möta sina känslor. Och i det här fallet kan det ju gälla då, sjunde huset är också, man kan koppla till relationsaxeln. Och det är det också så att man verkligen vågar möta den här relationen till sig själv men också till andra personer. Så att gör man inte det så är kanske man hela livet är på flykt från sig själv och andra personer. För man tycker så obehagligt att möta sina känslor. Man kommer in på den här andra Saturn Return som jag berättade om. Den första 28, 29 och andra vid 58, 59. Då blir det ofta när man folk blir lite äldre. Men jag orkar inte hålla på med den här flykten något längre. Utan jag verkligen går in och börjar ta tag i de här sakerna. Och det, jag upplever det kanske två gånger man har gjort det de här två gånger. Och på det sättet kan verkligen hitta den här kraften. Problematiken om man inte gör det att man sitter fast i de här gamla mönstren om och om igen. Och man kan alltid titta på också på tecknet som ligger tvärs över. Så första huset har vi jungfrun. Och då ibland så är det väldigt bra att använda den energin. Så att här använda jungfruns energi. Att verkligen skapa lite rutiner. Att ta tag i saker. Att få saker verkställt. Än att hela tiden vara på den här flykten hos sig själv. Absolut. Precis. Och då hoppar vi vidare till Chiron. Och Chiron ligger i det åttonde huset. Så här har vi ju både Chiron då som kan vara lite utmanande i sig själv i åttonde huset som är kanske ett av de mer utmanande husen på det sättet. Så när vi har Chiron i det åttonde huset så innebär det kan innebära en mängd olika saker. Men det åttonde huset representerar exempelvis healing och transformation som vi är inne på. Men det representerar också närhet på ett djupt själsligt plan. Att vara nära någon kanske mer energimässigt. Att verkligen komma nära en annan person. Så det kan vara så att det finns rädslor kopplat med djup intimitet exempelvis. Sexualitet, närhet. Men det kan också vara så att det finns rädslor kopplat just med transformation. Att vi kanske är rädda för att gå in i den här transformationsprocessen. I det här fallet så ligger det här huset och Chiron i väduren. Och väduren är tecknet för mod, passion, styrka, ledarskap, att starta igång saker. Så Chiron här kan också innebära att vi har kanske en rädsla kring att faktiskt starta nya saker, att börja på nya projekt eller att ta ledarskap över vårt eget liv. Det kan också innebära att det finns en rädsla kring att faktiskt ta det ledarskapet vi behöver för att kanske läka oss själva på ett djupt plan. Så här kan man kombinera de här olika delarna och se lite vad vi får där. Så har vi hus 12 och hus 12 ligger i lejonet. Och som sagt, när vi har planeter i det 12:e huset så innebär det i princip alltid att det finns någon undertryckt energi här eller någon blockering kopplat med den planeten. Och här har vi Mars som ligger. Och Mars är en väldigt explosiv, eldig planet. Och när Mars ligger i det 12:e huset så innebär det nästan alltid, det här har vi sett jättemycket på nära håll och också i samtal med klienter, att när vi har just Mars här så innebär det väldigt ofta att vi under uppväxten har fått stänga ner våran Mars-energi väldigt mycket. Det kan vara att vi har fått stänga ner ilska, vi kanske inte har fått vara arga, vi kanske inte har fått uttrycka vår vilja, vad vi vill och så vidare. Så här kan man behöva jobba jättemycket med att få upp den här energin och använda den på ett konstruktivt sätt. Så det här kan exempelvis innebära att man har just undertryckt ilska, så man kanske inte känner någon ilska i vardagen, men den ligger under och vibrerar med den här energin då. Så det kan vara jätteviktigt att titta på planeterna i 12:e huset och se hur vi kan aktivt få fram den energin så att de inte ligger i vårt undermedvetna.
Och sen har vi sista delen vi ska titta på, och det är en aspekt då i form av en square. Och då kan vi titta på, det finns ju lite olika saker vi kan titta på, men vi kan titta på Venus i det sjätte huset som ligger där på 23 grader. Och så ser ni att vi har ett rött streck, en square, upp till Uranus som också ligger på 23 grader. Så de ligger på exakt samma grad, så det är en väldigt stark aspekt, en stark square. Så vad händer då när vi har en square mellan Venus, planeten för relationer, självvärde, kärlek, och Uranus, planeten för rebellisk energi, innovation, kaos, frihet, expansion? Jo, det kan innebära väldigt många olika saker, men det kan exempelvis vara just det här att vi behöver jobba väldigt mycket med vårt självvärde. Och vi behöver jobba väldigt mycket med temat relationer. Och det kan också vara så att vi har en del av oss själva som, om vi tittar på Venus, som ser saker lite mer i balans. Och man kanske lägger fokus på det som är positivt, fint, vackert och så vidare. Men så har vi en annan del i vårt inre som vill bryta sig loss från allt det här och kanske skapa helt nya vägar. Och då kan det bli en inre konflikt mellan de här två energierna. Så här handlar det jättemycket om att titta på hur man kan låta båda de här energierna komma fram. Hur kan jag bejaka Venus och den energin? Hur kan jag samtidigt bejaka Uranus så att jag får både balans men också den här lite innovativa, kaosartade energin att få komma in i mitt liv? Och den här aspekten kan också innebära att vi kommer vara med om en del kanske lite uppväckande eller kaosartade teman just kopplat med våra relationer. Så vi kanske är i en relation och så händer det väldigt mycket, vi upplever mycket kaos, eller vi kanske har relationer som hjälper till att få in oss på den här uppvaknande energin eller frihetsenergi på det sättet. Mm. Ja, det som är intressant med den här sista aspekten, den är ju riktigt kraftfull, för det är också den styrande planeten för de tecknena. De ligger i det andra huset, så att för Vattumannen så ligger ju Uranus då i alltså oxen då, och så tvärtom, för oxen så ligger den i Vattumannens tecken där. Så att det blir ju väldigt, väldigt mycket, bara i husetecknet så blir det ju väldigt mycket som pågår. Och sen den här kombinationen med de här två husetecknen, så att det blir en väldigt industri mellan den här friheten och ändå vara lugn i de här typen av relationer. Så att det är en person som behöver vara väldigt fri men ändå vill gå in och skapa balans med det här med relationer. Mm. Precis, jag har själv den här aspekten i min karta, en square mellan Uranus och Venus. Så jag kan väl säga att mina relationer har varit på ett sätt väldigt kaosartade. Ja. Men de har också, exempelvis som den här fina mannen här, har också kommit in i sin Uranus-energi och hjälpt till att väcka upp mig väldigt mycket. Så det finns fantastiskt fina saker också med den här placeringen. Och det är också viktigt att veta det, att alla de här sakerna vi har tagit upp nu är såklart inte negativa på så sätt, utan de ger möjlighet till en fantastisk potential och verkligen titta på hur kan jag omvandla det här till en blockering, eller från en blockering till expansion. Det är det vi kan titta på, hur vi kan omvandla det här. Är du intresserad av att lära dig mer så kan du boka in en session med oss, så tittar vi på din karta och då kan vi titta väldigt ingående på dina placeringar, aspekter, vad som finns, vad det finns för potential, eventuella blockeringar. Så det är någonting som vi tycker är fantastiskt spännande, att jobba med personer och titta på deras kartor. Vi har också vår bok Själslig astrologi där vi beskriver också väldigt ingående alla planeter, tecken och hus, aspekter och hur vi kan förstå kartan som helhet. Och sen har vi också några utbildningar inom astrologi, så titta gärna på det om ni vill lära er mer. Ja, och sen bli vän med karta. För blir inte vän med kartan så blir inte heller vän med er själva. För kartan representerar er själva. Så bli gärna vän. Jag älskar min karta, jag älskar Martinas karta också. Och det är fantastiskt att bli vän med sin karta. Så att det är en bra början. Känner så här, oh vad hemskt och sådär. Men allting går att ordna med det här. Jag tycker det är fantastiskt att få ihop det. Och det är så underbart att få göra det här med dig, Martina. Och jag älskar det så mycket. Jag älskar dig så mycket. Du är världens bästa man och partner. Wow. Det hade jag inte sagt bättre själv om mig själv. Tack
ni har tittat och skriva en annan kommentar om det är någonting ni tycker är extra intressant eller om något ni vill berätta om er karta. Och så ses vi snart igen. Ha det bra. Hejdå. Hej.